Då är det klart för startlopp 2, Karlskoga ventilation och plåtslopp. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i dagens andra lopp. Tätstartande 2 Lordi är det som behåller täten. Nere bakom 3 Hidalgo. 4 BBS Flora finns som tredje häst. Där bakom 6 Telis Pilot, 5 Konrad avslutar, gör 7 Ekbackens Rasmus och 8 Ernst Ronaldinho. Lordi är det som har täten. Galopp längre ner för 7 Ekbackens Rasmus. 3 Hidalgo finns som tvåa. Får på sin utsida 4 BBS Flora. Diskvalificerad nummer 7 Ekbackens Rasmus, Erika Lidström. 4 BBS Flora finns nu som andra häst. Men galopperar nu som tvåa, trea ska jag säga, 6 Telis Pilot, samtidigt som 2 Lordi kommer upp till 500 meters passering. Öppnar 500 meter på 39,0. Då har vi 6 Telis Pilot på gång, finns nu bakom ledaren 4 BBS Flora som tredje häst. Som 4-3 Hidalgo. Längre ner jagar 5 Konrad. Men där framme så får 2 Lordi strax sällskap av 6 Telis Pilot. 6 Telis Pilot upp på utsidan och trycker till rejält och övertar här med 1300 meter kvar till mål. Då har vi ny ledare 6 Telis Pilot som kommer upp till 1000 meter för sin del i trakterna kring 16,5. Sex Telis Pilot med dryga varvet kvar till mål. 4 BBS Flora som andra häst, invändigt finns 2 Lordi. Längre ner 5 Konrad på gång i spåren också. 8 Ernst Ronaldinho. Då har vi nummer 6 Telis Pilot ut på slutrundan. Jagas närmast av 4 BBS Flora, 2 Lordi. Diskvalificerad nummer 8 Ernst Ronaldinho, Cecilia Karlsson. Sex Telis Pilot i en klar ledning med 800 meter kvar till mål. 4 BBS Flora finns på betryggande avstånd. Då har vi lite fight om tredje platsen mellan 2 Lordi och 5 Konrad. Fem Konrad som nu finns som tredje häst, men är långt fram till ledande 6 Telis Pilot som nu har dryga halvvarvet kvar till mål. Har drygat ut sitt försprång till 4 BBS Flora. 5 Konrad som trea, som fyra nummer 2 Lordi. ...400 meter kvar till mål då för ledande 6 Telis Pilot. Har nära på 100 meters försprång till 4 BBS Flora som vi har som andra häst. Som trea jagar nummer 5 Konrad. Men dessa två får
gör upp om silverplatsen för in på upploppet igen. Klar ledning har vi nummer 6, Telis Pilot. 6 Telis Pilot, Louise Oskarsson har sedan länge avgjort dagens andra lopp. Karlskoga Ventilation och Plåt var rubriken på det. 6 Telis Pilot på väg mot karriärens andra seger. Tar den i årets andra start. 6 Telis Pilot i sulken. Där har vi Louise Oskarsson.